Det var klockan 16:19, alltså 20 minuter över 4 nu i eftermiddag, som det kom ett larm till polisen om att en kvinna hade blivit knivskuren på NK. Och det visar sig vara utrikesminister Anna Lindh. Hon har nu förts till sjukhus, vilket sjukhus vet vi inte. Utrikesminister Anna Lindh har avlidit av de skador som hon ådrog sig vid knivöverfallet på NK i Stockholm City igår. Utrikesminister Anna Lindh är alltså död. Vi väntar alltså här på presskonferens med statsminister Göran Persson. Regeringen är samlad och informerad. Ett stort pressuppbåd är på plats. Vi har just nu inga fler uppgifter om när hon avled, men alltså utrikesminister Anna Lindh har alltså avlidit av skadorna efter attacken igår. Det är med stor sorg som jag har tagit emot beskedet att Sveriges utrikesminister Anna Lindh 05:29 denna morgon har avlidit av de skador hon fick vid gårdagens attentat. Våra tankar går närmast till Annas familj, maken Bo, barnen och andra närstående. Vi är många som känner med dem. Känt Anna i över 30 år. En av mina bästa vänner. Jag känner sån sorg, sån ledsnad och sån tomhet. Jag kan inte uttrycka det på något annat sätt. Lämna ett sånt tomrum efter sig, både som kompis, som mamma och som en av de mest fascinerande människor jag har stött på i politiken. Anna var alldeles nyss här mitt ibland oss. Engagerad, kvicktänkt, rak på sak. I full färd med att debattera och diskutera, att övertyga människor på gator och torg. Så rycks hon ifrån oss. Mitt i sitt demokratiska arbete med ett internationellt engagemang som sträcker sig ända tillbaka till SSU-tiden blev hon en uppskattad samarbetspartner i internationella sammanhang. Sitt bord.